Stylish. The dog hade ju inget arpeggio. Inte dog. Backstabber. Mm. Fast den har ju typ inte heller ett arpeggio egentligen som är speciellt avancerat, men någon, du vet. Menar du skivversionen eller den som är på live? Live-versionen. Okej. Okay. Fast, ja, fast lite mer så. Lite mer trans-arpeggio. Trans-popsy. Äckel ronka. Ronka. Lyssnade på en kombination av Covenant och Elegant. En kombination av? Ja, blandat mellan dem. Okej. Okay. Och kom fram till att det är rätt gött med såna basar. Och det är väldigt lätt att göra poplåtar. Då kör vi. Lägg lite vibrato också kanske. Med spaken alltså. Ha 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 ha!